good. We heard Billy G like about 50 million. Inför IFA-mässan så har Netgear lanserat en rad nya mesh-produkter som ska ge täckning, bättre täckning för wifi i stora hem. Har ju redan satsat på det här ett tag under varumärket Orbi, och här kommer nästa satsning, Orbi Voice. Det är en kombinerad mesh-router och smart högtalare som har Amazon Alexa inbyggd. Det är ett samarbete med Harman Kardon som ju kan det här med ljud, och kvalitetsmässigt snackar vi väl ungefär en Google Home. Om ni är bekanta med en sån låter, det är helt okej ljud för att ställa hemma och lyssna på musik. Ja, det är en mesh-router du kan prata med helt enkelt. Säga hej Alexa och spela någonting som jag vill lyssna på. Som singelenhet släpps Orbi Voice om några veckor, ungefär oktober-november månadsskiftet där, och kommer då kosta ungefär 3 500 kronor.